så att gå lite mer på spel och precis. Äldre folk. Placeringen är inte godkänd. Det är Sverige. Då är det många som ytterligare åsikter om målvakter och försvarsspel. Mm. Många som tycker att spelare inte litar på era målvakter. Många som tycker att ni har två olika andra typer. Ja, jag vet, du sa det i lördags. Jag tycker inte det. Jag tycker att, att våra två är tillräckligt bra för att spela elitserien. Dock så tycker jag att de har inte fått lika bra hjälp som de behöver. Och jag kan ju bara referera till förra året. Jag menar, Dannes inledning på serien var inte jättebra. Men han hade ett betydligt bättre stöd framför sig än vad våra målvakter har fått i år. Och det är någonting vi måste åtgärda. Vi måste spela bättre försvarsspel framför våra målvakter. För att de är tillräckligt bra för att spela. Sen tycker jag också att Stefan har fått betydligt mer matcher. Och Stefan är ju kanske våran etta som det har känts. Så jag tycker också att Stefan har varit riktigt bra. Med undantag till någon match som givetvis han inte kanske hade sin bästa dag. Som tyvärr händer ibland. Men nu är han tyvärr sjuk, olyckligt. Men så är det. Det är sånt som händer också. Och vi måste jobba och spela bättre försvarsspel framför våra målvakter, tycker jag. Så det tycker jag är definitivt mycket det han har. Sen är det nästa roliga sak. Jag har stått och funderat på en hel del på läktaren. Det skiftas väldigt mycket i kedjor som jag känner mig. Och det är många som frågar sig att varför det är ingen kontinuitet. Och jag kan tycka att jag ser inte heller någon kontinuitet. Jag kan hålla med om fullständigt. Vi hade en period här innan landslagsuppehållet och tycker i och för sig att vi har bättrat oss efteråt. Vi spelade flera matcher där vi var inte nöjda med vad vi presterade. Och under matchen så är det lite grann, det är vårat sätt att väcka laget lite grann, att vaska om. Vi gjorde det på försäsongen en del, vi gjorde det i början på serien, fick väldigt bra respons utifrån det. Vi vände ett par matcher, Luleå borta gick i kapp, kvitterade 16 sekunder kvar, vann i sadden. Tyvärr på slutet har vi inte fått den effekten av det, och vi har väl kanske i efterhand känt att det har blivit lite för mycket plockande. Gör man under matcher så gör man det man gör för att försöka väcka laget, alltså för att få någonting att hända, så att säga. Om man inte är nöjd med vad vi presterar, då får man försöka coacha igång laget. Sen har vi bytt lite grann från match till match, och det är väl egentligen fram innan Modo borta, innan landslagsuppehållet, så tycker vi inte att vi har fått någon riktigt bra första line. Någon line som kan gå och kan skapa vårat hot. Då satte vi ihop Linkan och Antti och Dito första gången. De gjorde 3 mål. De gjorde rätt så många mål. Modo hemma också. 6 stycken tror jag. Och efter det så känner vi ändå att vi där har vi en line som kan gå. Och vi tycker att vi bara hittar. Våra fjärde line har varit kanske fan bäst under hela serien. Och det säger väl en hel del. Det är inget ont om dem. Men det är kanske inte de som ska vara jämnast i alla fall. Tyvärr har Rick varit borta en del och sjuk, och nu till slut han var skadad. Vi valde att sätta Tim där. Tycker också att vi fick rätt så bra effekt av det. Och nu hoppas vi att kanske Dicken är på väg tillbaka, så vi kan få in honom i en annan line. Och att vi vill ju ha två liner som kan producera och kan spela powerplay och vara ett hot. Och vi vill ha två liner som jobbar lite hårdare och skapar lite energi till laget. Spela tufft på motståndarna, spela lite rakare och... Tycker Ulvestad, Sigren och Holmqvist faktiskt var rätt så bra sist här mot HV och spelar ett rakt spel och sätter press på motståndarna. Så där känns det också som att jag hittar rätt, men jag kan köpa om man tycker att det var lite för mycket ändringar. Det har våran utvärdering sagt också. Samtidigt när man står där i båset under matcher, det är fruktansvärt frustrerande när man tycker att ingenting fungerar. Och då känner man att man måste göra något. Det är vår förbannad skyldighet att försöka väcka folk till liv. Och som sagt, det fungerar förut. Det fungerar, har inte fungerat i slutet. Men givetvis så kanske man kan ha mer tålamod också. Det vet man ofta att i efterhand det fungerar eller inte. Ja. Nej, jag är rätt nöjd. Har du någonting? Jag har en. Och det är faktiskt en sak. Jag fick reda på den idag. Eftersom jag hade en annan intervju med en annan journalist. Och jag vet inte om det är rätt forum eller om det är rätt någonting. Jag vet att efter våran match, jag har inte tänkt på det alls förrän jag fick reda på det idag. Jag visste inte ens om att det hade hänt så existerat. Efter en match vi spelade mot Frölunda hemma,
som var en sån här storsändning, kanalfruktsändning, så förlorar vi och jag hamnar i intervju. De tar oftast den coachen som förlorar och på vägen ut. Och jag tycker själv att jag fick en jävligt korkad fråga av Lasse Granqvist. Det var någonting om att vi inte hade tagit, det var 12 omgångar och 3 poäng eller någonting sånt som första fråga. Och jag har varit lite irriterad på den och försökte halvt som allt skämta bort den. Jag skrattade åt frågan för jag tyckte det var en jävla korkad fråga. Och jag sa att jag vet att jag spelar en jävla massa oavgjorda matcher. Och det är klart att vi skulle ha vunnit flera av de oavgjorda om vi ska titta tillbaka så långt som 12-13 omgångar. För det hade jag ingen riktig koll på. Och sen ställde han någon mer fråga efterhand. Och det var till en vissa som retade upp sig på det, som tyckte att jag skrattade i intervjun där. Att jag menar på att jag då... Jag fick torska 4-1 hemma, tror jag det var, Frölunda eller vad det var. Och det var absolut inte min mening. Och jag ber jättemycket om ursäkt. Jag visste som sagt inte om det. Jag tyckte det var en jävla korkad fråga direkt en minut efter matchen hade slutat. Jag fick torskat hemma. Tuff match, Frölunda gör mål i Tombur. Vi har mycket chanser. Och jag tycker att ska man fråga något ska man fråga matchen. Inte vad fan som hände för en månad tillbaka. Så därför så skrattade jag åt frågan, för jag tyckte det var en dum fråga. Och det var absolut inget hån mot Djurgården. Och det är tydligen lite folk som har retat upp sig på det. Jag läser ju inte så mycket på olika forum och olika sådana saker, men så att det var absolut inte min mening att sticka ut i en intervju efter en förlust för att håna någon. Och jag kan garantera att jag mår fruktansvärt dåligt i Sverige efter varje match vi förlorar. De som inte tror mig kan få följa med mig hem på nästa någon. Och så det har funnits på tydligen på olika sidor att inte jag bryr mig, att jag tar det för en klackspark och att jag alltid ser glad ut och aldrig är arg. Och, jag kan garantera att jag är jävligt arg. Sen tycker jag att jag kanske inte behöver springa runt och folk tar åt helvete igen. Jag är inte så som person, men däremot så jag tar absolut inte lätt på mitt jobb. Det kan jag garantera. Även om jag inte har varit i Djurgården hela livet, så är det... Jag har det bästa jobbet man kan ha. Jag älskar jobbet varje dag och jag skulle absolut inte vilja byta det mot något annat jobb. Så att... om det nu kan vara till någon tröst för någon som har stört sig på det. Jag hade faktiskt ingen aning. Det var med Hallman som berättade det. Hallman går ju upp. Jävlar nämnde någonting om det. Någon som hade skickat mejl. Att Micke hade sagt något. Någon intervju och jag hade skrattat där och tyckte att de kanske skulle skicka oss på mediaträning. Men sen reflekterade jag inget mer över det. Men sen dök det upp tydligen idag. Och återigen, det är ingenting jag lägger fokus på. Men det är absolut inte. Jag skulle aldrig håna någon som började märket. Det kan jag vara. Du kanske hånade Lacka. Ja, det skiter fullt upp. Tänker jag håna mycket där. Att man inte skulle bry sig, det gör ont om någon skulle säga det åt en. Det är liksom att någon skulle säga att man inte bryr sig och att, eller att spelarna skulle tappa förtroende på den. Det är två riktigt, det skulle vara två riktigt tuffa grejer. Men annars så är det ett jävla tufft jobb och jag kan garantera att det är tuffare nu än vad det var i början. Men jag skulle inte byta för en sekund. Det har man ju märkt. Det är ju liksom den personen som är glad ändå. Alltså, men det handlar om hur jag är som person. Sen kan jag garantera att jag är pissförbannad när det forskar. Men jag får tänka på det. Micke säger att hon har mass på mig och sådär. Micke är inte heller världens 20-jätte människa. Det har jag aldrig varit heller. Så att, och jag tror att... Jag kan inte ändra mig hur jag är. Absolut. Det är absolut inte menat som någonting... Hån mot någonting och definitivt inte mot den här klubben. Det är... Jag har bara hört det nämna, så har inte jag haft en tanke på det. Ska jag falla på något så ska det fan inte vara på en sån grej. Jävlar. Helt rätt. Klockrent, men. Helt rätt. Det var skönt, det var kul. Det var jättesackant. Nej, men jag menar, vi återigen, vi finner så här. Sen givetvis måste vi sålla också. Och nu måste man sålla mer. Men jag tycker ändå att det här är... Kanske för att visa att vi bryr oss också. Alltså det är... Sen får folk tycka vad fan de vill, bara de tycker. Det säger jag också, återigen. Vi är satt hit att göra vårt jobb. Gör vi inte det så ska vi såklart inte ha jobbet kvar. Men det måste ändå de som har anställt oss avgöra.
och vi tar inte lätt på det.